hammer press med hantel. Och när du gör den här övningen så är det viktigt att du verkligen får ner axeln för att kunna isolera triceps. Ner med axeln, få in armbågarna och håll en rak handled så att du verkligen får trycket upp. Det är en hammer press. Hammar press, va? Så, ta med dig hantlarna. Rulla ner. Lägg dig på bänken. Se till att du får i svanken. Upp, pressa upp hantlarna på rak arm. Ner med axlarna i kroppen. Och få ner svanken. Spänn magen. Se till nu när du kombinerar att armbågarna pekar upp i taket här. De ska peka rakt upp. Kanske något snett fram. Men så rakt upp som möjligt. Och så still som möjligt. Så lås överarmen här. Så att du bara jobbar med triceps för att pressa upp de här igen. Varje gång går du till absolut sträckt upp så att du får flexa triceps, det vill säga spänna den lite extra. När du är färdig, då tar du hantlarna nära dig och rullar upp igen. Så, var noga med att få trycket ut hela vägen i armen och håll axeln på plats och med bålens hjälp ländryggen i bänken. Så, hammer press med hantlar.